Välkomna till den här genomgången. Idag ska vi göra något riktigt spännande. Vi ska nämligen ge oss ut på en resa i forskarens fotspår. Närmare bestämt ska vi djupdyka i kvalitativ metod. Alltså, det här handlar inte om kalla siffror eller stela tabeller i Excel. Nej, vi pratar om hur forskare faktiskt går tillväga för att studera människans allra djupaste upplevelser och hur vi formar vår verklighet. För hur fångar man egentligen själva upplevelsen av att vara människa i en studie? Det ska vi ta reda på nu. Okej, låt oss dyka rakt in. Vi börjar med lite högtflygande filosofi i forskningens grundstenar innan vi benar ut vad kvalitativ forskning faktiskt är. Sen går vi över till de rent praktiska verktygen, intervjuer och observationer, följt av hur vi förstår datan genom fenomenologi och grundad teori. Och till sist, hur vi faktiskt kan lita på resultaten, validitet och reliabilitet. Del 1. Forskningens grundstenar. Att förstå vår verklighet. Så, låt oss göra ett litet tankeexperiment här. Innan du överhuvudtaget drar igång en studie måste du fråga dig själv, vad är egentligen verklighet? Och hur vet vi, vad vi vet? Det är här vi stöter på två fundamentala begrepp. Först har vi ontologi. Det kanske låter som ett jättesvårt ord, men det handlar helt enkelt om hur vi förstår själva verkligheten i sig. Finns den liksom oberoende av oss eller är det vi människor som skapar den? Sen har vi epistemologi. Det handlar om vad vi faktiskt kan lära oss om den här verkligheten. Du måste ha stenkoll på de här två grundstenarna, för de kommer styra exakt hela upplägget för din studie. Del 2. Vad är kvalitativ forskning? På djupet, inte bredden. Alltså, kvantitativ forskning handlar ju ofta om bredd och siffror. Tänk stora enkäter och medelvärden. Men det som är så riktigt intressant med den här bilden är hur annorlunda kvalitativ forskning är. Vi struntar i hur många. Istället ställer vi problemformuleringar som går på djupet. Hur går det till när? Vad betyder det här? Eller hur upplevs det? Det innebär att vi kanske bara pratar med en handfull människor. Men wow, vilken otrolig förståelse vi får för deras verklighet. Vi byter liksom ut massdata mot en extremt intensiv och rik inblick i människors liv. Del 3. Intervjuer och observationer. Den kvalitativa verktygslådan. Nu går vi från teori till själva verktygslådan. Och den semistrukturerade intervjun, den är en absolut favorit bland forskare. Varför då? Jo, till skillnad från en stel enkät där alla får exakt samma fråga i samma ordning så är det här flexibelt. Du anpassar dig efter hur personen mittemot dig tänker och känner. Om de kommer in på ett intressant sidospår, då följer du med dit. Det blir en äkta, levande konversation som ger en ofiltrerad bild av deras värld. Det andra stora verktyget vi har är observation. Och oj, det här bjuder på några riktigt fascinerande utmaningar. Vi har dold observation, jättebra för att se hur folk beter sig naturligt, men det bär ju på tunga etiska risker, eller hur? Du tittar ju på folk utan att de vet om det. Alternativet är icke-deltagande observation, du sitter i hördet med ett anteckningsblock. Problemet där, bara det faktum att du andas i samma rum kan få folk att bete sig annorlunda, oavsett om du vill det eller inte. Och just för att intervjuer och observationer ger så enormt mycket information, det är en störtflod av ord och intryck, måste du som forskare vara stenhård med din avgränsning. Avgränsningen beskriver exakt, och då menar jag exakt, vilken liten del av problemet du ska titta på. För du kan omöjligt undersöka allt. Om du inte gör en tydlig avgränsning kommer du bokstavligen att drunkna i ditt eget material. Helt säkert. Del 4. Fenomenologi och grundad teori. Ramverk för förståelse. Okej, vi har samlat in all denna fantastiska data. Hur ska vi nu förstå den? Vi kikar på två specifika ramverk. Först ut, fenomenologi. Det låter akademiskt, men det betyder bara att människor förstår världen genom att ge den mening. Du jagar inte någon objektiv sanning, utan du vill förstå hur just den här människan bygger sin verklighet. Men vänta nu, hur gör man det som forskare utan att färga allt med sina egna fördomar? Så det absolut viktigaste aha-ögonblicket här är ett koncept som kallas för parentessättning. Forskaren måste ta allt hem redan vet, åsikter, teoretisk kunskap, fördomar och sätta allt det inom parentes. Du blockerar liksom dig själv för att kunna se exakt det intervjupersonen ser. Det är otroligt svårt att göra i praktiken, men när man lyckas, wow, då får man se världen genom någon annans ögon. Sen byter vi spår till ett annat ramverk, grundad teori. Och här tänkte jag kasta ut en fråga till er som ni kan suga lite på. Inom grundad teori,
Hur länge tror ni att man måste sitta och observera? Eller hur många intervjuer måste man göra innan man äntligen bestämmer sig för sin teori? Tänk efter. Är det 50 personer? Handlar det om hur länge man har råd att hålla på? Svaret är faktiskt tills man uppnår mättnad. Du slutar helt enkelt när det inte dyker upp något nytt i dina intervjuer. Och det vackra med grundad teori är att du aldrig väljer en teori i förväg. Nej, du skapar teorin utifrån det material du samlar in. Det är själva datan som bestämmer vart du ska hamna. Helt briljant. Del 5. Validitet och reliabilitet. Att lita på fynden. Okej, sista steget. Vi har analyserat materialet, men kan vi faktiskt lita på det vi kommit fram till? Och den här bilden illustrerar det briljant. Föreställ er en kille som letar efter sina nycklar under en gatlykta. Inte för att det var där han tappade dem, utan för att, ljuset är bättre där. Det är en perfekt bild av dålig validitet. Det spelar ingen roll hur intensivt och noga vi mäter någonting om vi mäter helt fel sak, bara för att det råkar vara bekvämt. Låt oss bryta ner det. Validitet inom kvalitativ forskning handlar bland annat om relevans. Undersöker vi verkligen det vi vill veta? Mannen under gatlyktan, han hade extremt låg relevans. Sedan har vi trovärdighet. Är forskarnas tolkningar av intervjuerna rimliga? Verkar de sanna? Och slutligen överförbarhet. Kan vi ta den här djupa kunskapen från vår lilla grupp människor och använda den för att förstå andra, liknande situationer? Och bredvid validitet har vi reliabilitet. Även om vi jobbar med mjuka värden och mänskliga upplevelser så kan vi inte slarva. Vi måste ha en extrem noggrannhet och pålitlighet rakt igenom. Man brukar ställa frågan, skulle en annan forskare kunna följa exakt dina fotspår, läsa din data och förstå hur du kom fram till dina slutsatser? Den röda tråden måste vara tydlig och pålitlig. Så, detta bygger upp till en sista tanke. Vi har ju nu insett hur otroligt komplex verkligheten är. Vi började med ontologi och såg att vi aktivt måste sätta våra egna filter och fördomar inom parentes för att förstå varandra. Så min fråga till er är, om vår förståelse av verkligheten beror så totalt på hur vi väljer att titta på den, hur kommer du att använda den insikten i ditt eget liv imorgon? Hur kommer du att se på din omvärld med nya ögon? Något att klura på.